Bonden Paavo, ur idyll och epigram av Johan Ludvig Runeberg. Högst bland Saarijärvis moar bodde bonden Paavo på ett frostigt hemman. Skötande dess jord med trägna armar, men av Herren väntade han växten. Och han bodde där med barn och maka, åt i svett sitt knappa bröd med dessa, grävde diken, plöjde upp och sådde. Våren kom och drivan smalt av tegen, och med den flöt hälften bort av brodden. Sommaren kom och frambröt hagelskuren, och av den slogs hälften ned av axeln. Hösten kom och kölden tog vad övrigt. Paavos maka slet sitt hår och sade: Paavo, Paavo, olycksfödde gubbe. Tag om staven, Gud har oss förskjutit. Svårt är tigga, men att svälta värre. Paavo tog sin hustrus hand och sade: Herren prövar blott, han ej förskjuter. Blanda du till hälften bark i brödet. Jag skall gräva dubbelt flera diken, men av Herren vill jag vänta växten. Hustrun lade hälften bark i brödet. Gubben grävde dubbelt flera diken, sålde fåren, köpte råg och sådde. Våren kom och drivan smalt av tegen, men med den flöt intet bort av brodden. Sommaren kom och frambröt hagelskuren, men av den slogs hälften ned av axeln. Hösten kom och kölden tog vad övrigt. Paavos maka slog sitt bröst och sade: Paavo, Paavo, olycksfödde gubbe, låt oss dö, ty Gud har oss förskjutit. Svår är döden, men att leva värre. Paavo tog sin hustrus hand och sade: Herren prövar blott, han ej förskjuter. Blanda du till dubbelt bark i brödet. Jag vill gräva dubbelt större diken, men av Herren vill jag vänta växten. Hustrun lade dubbelt bark i brödet. Gubben grävde dubbelt större diken, sålde korna, köpte råg och sådde. Våren kom och drivan smalt av tegen, men med den flöt intet bort av brodden. Sommaren kom och frambröt hagelskuren, men av den slogs intet ned av axeln. Hösten kom och kölden långt från åken lät den stå i guld och vänta skördan. Då föll Paavo på sitt knä och sade: Herren prövar blott, han ej förskjuter. Och hans maka föll på knä och sade: Herren prövar blott, han ej förskjuter. Men med glädje sade hon till gubben: Paavo, Paavo, tag med fröjd till skäran. Nu är tid att leva glada dagar. Nu är tid att kasta barken undan och att baka bröd av råg alena. Paavo tog sin hustrus hand och sade: Kvinna, kvinna, den blott tål att prövas som en nödställd nästa ej förskjuter. Blanda du till hälften bark i brödet, ty för frusen står vår grannes åker.